du har. Att det är viktigt att rösta beror på att hela vår demokrati bygger just på att så många som möjligt deltar i samhällsdebatt. Vårt sätt att påverka även om vi inte kan rösta, för vi kan ju fortfarande gå och prata med folk som är över 18 och får rösta. Så det är inte så att vi inte våra röster inte hörs eller att vi inte påverkar. Att rösta är ju viktigt för det första så har vi det som är skyldighet i Sverige. Väldigt många är med och säger vad de vill ha sagt i de demokratiska processerna, så är det lättare att fatta goda beslut, för vi vet mer om vad folk tycker är viktigt och vad folk vill att vi ska fokusera på som politiker.